Okej, okay, hej och välkomna till en ny video. Och jag hade tänkt att bygga den här trappan. Oj. Jag har funnit börja här nere var att jag gjorde testinspelningar. Eller inte testinspelningar. Jag började spela in det, bara lagga till. Och jag vill inte ha med att klippar. Kanske lagga till 20-40 gånger. Samma klipp. Det laggade jag inte kanske för er, men alltså. Det bara buggade till hela tiden för mig. Sex, sådär mycket trappor behöver vi bara. Behöver lite sten. Det blir lite panik med den här videon. Det blir ingen. Det blev den här ingången det blev. Eller. Ja. Jag får mig att det var här. Det fanns. Det blev så igen, så. Nej, jag skiter i den nu. Nu får ni se sånt, jag bryr mig inte nu. Här var för lågt. Frågan är om jag hör. Oj, här inne vill jag gärna. Hur långt tänker jag gräva innan jag hittar? Jag tror inte jag hittar. Jag tror det här är. Det här blir det stället jag kommer ha ingången till nu. Jag vill. Jag kan inte avsluta meningen nu för jag är lite skygg. Eller inte skygg, men orolig. Jag är lite stressad och så här. Den här videon blir väldigt stressfull för mig att göra idag. Går inte att video. Kommer sent på kvällen för att det blir bugg. Min dator slutar funka. Eller min bildskärm slutar funka. Jag blir tyst för att jag ska lyssna. Så lite så här. Kort avsnitt idag. Förlåt. Jag har inte tid med mycket mer att gräva ut det här rummet. Det blir bara någon minut långt. Vissa avsnitt har blivit så tidigare. Oj, jag glömde dra undan. Förlåt, men jag har lite bråttom nu, förlåt. Jag är inte bråttom, uppstressad. Jag vill att om videon är för långt, tar för lång tid att spara och ladda upp. Jag gräver klart. Jag blev chock för jag hörde en smäll. Jag är jättestressad nu, förlåt. Det blir där, förlåt. Tack för att ni kollade. Eller där får du peta. Oh. Har ej tid eller. Ah, tiden. Jag är väldigt stressig. Jag har inte tid med tid nu. Jag har inte tillräckligt mycket tid. Så i alla fall, tack för att ni kollade.